Oj, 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 pojkar. Alfred och Arthur. Alfred och Arthur. Kom. Alfred och Arthur. Oj, Alfred. Vad du är stor. Vad du har blivit stor. Och ni är stora pojkar. Oj, Alfred och Arthur. Oj. Alfred, upp. Oj, kullerbytta. Sakta pojkar. Oj. Vad du har blivit stor här, Alfred. Alfred har blivit stor pojke. Alfred och Arthur. Pojkar. Hör ni busångar? Kom pojkar. Hör ni små busångar? Oj, Alfred. Oj. Busar ni med varandra sen riktigt? Oj. Tar ni riktigt där och busar? Tar ni riktigt och busar med varandra? Det är brorsorna, Alfred och Arthur. Ja. Påsiga pojkar. Vi har kommit till Hangö. Ja, Arthur har kommit till Hangö och hälsar på Alfred. Ja. Alfred och Arthur. Sakta busar ni så sakta så. Busångarna. Mina busångar. Alfred är så glad han. Busångarna. Kissa lite också, hör ni, om ni behöver kissa. Alfred kissar lite. Hör ni pojkar? Hör ni pojkar? Ska ni kissa lite? Arthur kissa båsi pojkar. Arthur kissa. Ska Alfred kissa? Ska ni kissa lite? Arthur! Aj. Inga knassa på huvudet. Uss. Nå, pojkar. Nå. Hör ni? Inga morra. Hör ni busångar? Kom hit. Arthur och Alfred, kom. Arthur, oj, Alfred, moj på er. Hör ni busångar, nu tar vi det lite långt. Hör ni busångar? Lugna pojkar. Sakta så. Sakta nu, hör ni pojkar, nu får vi in något annat. Hör ni busar? Busångar, nu får vi något annat. Ja. Hör ni? Busångar. Så, nu får vi något annat. Kom pojkar.